Jag är taggad, jag är solbränd, jag har gått ner i vikt. Nu kör vi. Följ med på en kryssning med Lasse Stefans och hans gladaste fans. Det kommer det jättebra. Stand-up show med svårflörtad publik. Kommer inte någon annan artist? Och Håkan försöker kränga drinkböcker. Drinkbok? 99 spänn! Men man är inte proffs kanske första dagen sådär, utan... Färjan, måndag klockan 8 i Kanal 5.